I start eating garbage. And then I pick up the trash can. Jag läste mycket rutt i killfiden. Oh, det ska vi ändra på nu. Men vänta, va? Jag triffar dem där, ser jag. Vad händer? Jag bara poppar av, det är vad som händer. Nej. Ja. Nej. Jag tror att det är hard blue som jag kommer på det. Nu visar upp i kickfingern så. Han är kryttad. Sniper down. Demo down.